Så långt bort men ändå så nära. Så okänt men ändå så känt. Världen över finns kärleken till kapplöpningen, men på få ställen är den så stor och påverkar samhället så mycket som i Dubai. Travronden fick en exklusiv möjlighet att träffa en av dem som har fått vara med på stadens resa mot vad den är, både som turistmål och kapplöpningsstad. En av världens mest framgångsrika tränare av fullblod, Indien Satish Semar.